Nu är de där, men det kan gå fort i fotboll, Rami. Så är det. De har ju utsikten hemma nästa omgång. BP som får in en reducering. Det tog 91 plus minuter innan första avslutet på mål kom från BP. Den gula denna säsong. Sögård. Boll mot Theo Bergvall som får den här chansen. Och då är det utjämnat. Theo Bergvall. Bergvall får med sig frispark. Bergvall gör det bra. Hittar ut på Pettersson. Då ska vi bollen in i... Bergvall. Hittar ut på Gelassi. Nästa år. Odefalks boll in. Vasic når inte, men här kommer Bergvall! Och här kommer Kajtoft och räddar. Snart är det färdigspelat för Per Parimbekaj. Till Söderström som ska försöka trampa sig förbi Brandt. Hamnar hos Hellqvist som spelar vidare. Och det blir en jätteräddning. Lukas Bergvall med chansen. Nej, den passningen är för dålig. Och då är matchen över för J. Södra som kommer förlora här på hemmaplan. BP är på väg mot åttonde raka segern. Bergvall stoppas med oschyssta medel, säger domaren. Då är det fri. Lukas Bergvall. Lukas Bergvall omkull. Det är frispark när Filip Ottosson trycker till honom. Krusnell rullar tillbaka den där på ett fint sätt. Ode Falk. Läge kanske för den andra. Bergvall då skjuta. Lukas Bergvall med det försöket.